Du får hoppa igen, Chloe. Nej, det vill jag inte. Hej, hej. Allihopa, och välkomna till en ny vlogg på båten i Kroatien. Är du laddad för en dag på havet? Jag laddar för Starigrad. Är det dit vi ska? Ja. Vet Marina vart det var? Nej, jag vet. Google vet vart det är. Google vet. Jag tänkte om du hade pratat med Marina om det. Nej. Men nu ska vi lämna Tjolta. Och det är så vackert här, ska vi säga. Lapa in det vackra av staden. Och Eva. Nej, jag ska. Nej, men det är helt stilla och vi ska snart ut på havet. Och där ska det vara lite mer blåsigt så vi kan segla. Ja. Ja. Och då ska den upp. Är det spinnaken då eller? Nej. Finns det någon spinnake på den här? Nej. Det är ju ballongen som ska. Ja, precis. Det är den. Så det är föraraktigt. Vad heter det seglet? Vad sa hon igår? Pula. Pula. Gula. Ja, men alltså, det är så coolt. Det är coolt. Jo, men du vet, längst ut. Ni var aldrig ute på udden igår, va? Jo. Där byggs, ja, det såg det som håller på att bygga där. Ja, vi gick ju runt. Ja, ni gick ju runt. Så. Ja. Men Zuma, det var ju bara fejk. Det var ju gjutet bakom oss. Var det bara kakel på, som du säger? Ja. Nej, men det var så fint. Jag filmade ju det igår, så ni såg ju det. Kakel, det här är ju några andra konstiga stenar. Ja. Nej, men vi ska ut på havet, vi ska segla i en 5-6 timmar kanske. Har ni smörjt er ordentligt? Så alltså, 26 eller 28 distans var det, va? 28 va? 5 timmar. Ja. Så jag ser handen ut. Oj, fin! Jaha, du har slatt upp den? Ja. Hur stor? Ja, verkligen. Eva har också jordnötssmör på sina fötter. Ja, jag har tagit bort den nu. Så var du? Ja. Vilken jävla hit det blev. Alltså. Fiskspa. Alltså det är så sjukt att det fanns liksom gratis fiskspa här i havet. Jag har det på film på mobilen tyvärr. Inte med kameran. Men vi hoppas också kanske eventuellt kunna se delfiner idag. Yay! Och så ska vi filma med GoPro. Och så ska vi även filma med drönaren. Idag har Robin lovat. Robin kanske ska slänga upp den. Nej, ta det sen. Du får faktiskt se till att göra det idag nu då. Det är inget flyg här då? Poliserna kommer. Nej, här är okej. Lugnt. Men däremot kanske handvakten kommer. Men vi kan göra det när vi stannar på lunch. Ja, lova det då. Det kan jag inte lova, för jag vet inte vart det är. Nej. Du kan, kommer det flyg, man bara... Så får vi hålla på. Du kan inte hålla med ansvarig för det. Den som nej. Ligger till havs. Mm. Flyter det alltså? Nej. Nej, nej, det är stort. Men... det är inte det som är det värsta, det är om det kommer en gubbe och tar den under armen och tar med en någonstans. Men då säger vi att det var du, och så säger vi att vi inte känner. Jag säger att det var du. Nej. Har vi inga frigolitbitar vi kan limma på? Ja, men precis. En liten flytväst. Ja. Ja, tycker jag. Jag tänker så här, de svalarna som är, de har ju nu vinstlotten. Jag tänker de som är hemma när det är svinkallt. Vi har ju svalar i våran lada hemma. Ja, det här är ju svalar. Ja. De har inte tänkt att de ska till Sverige. Nej, de bara nej, no. Cold. Vi har hört att det är torka där uppe. Ja, dels det och så dålig ekonomi. Ja, och kriminellt kan vara risk för. Skämt åsido. Men nu ska vi snart lätta ankar och... det heter inte lätta ankar när man inte har ankaret i, va? Jo, det gör det. Man säger nog säkert så ändå. Ja. Och så kasta loss ska vi göra snart och ut på havet.
vi köra? Ja, just det. Du kan ju också, Chloe. Typ inte att förstå i kameran. Ja, de här i skålen är glömt. Tack. Det är så blått vattnet. Så extremt blått. Det är helt stilla nu. Det känns det ganska varmt. Ja. Står vi stilla? Nej. Det känns inte. Kolla här, vilken fika. Hon har bakat brownies glutenfria. Som man måste skicka ner från. Uppe i fem knopp. Blåser på lite igen. Vadå? Vad ska du ta? Nektarin? Men du fick lov att ta nektarin, sa Felicia. Fick vi? Kan jag också ta varsin. Den är bra. Kan vi få en då? Nej. Jag håller på att spela efter delfiner. Kolla här, en brownie. Tänk om alla kunde vara som Felicia. Ja, om alla kunde vara som Felicia och Tora. Mm. Tora. Ja, det är så vackert. Nu ser vi fram emot delfinerna. Come along, dolphins. Är mina tänder bra? Okej, framme i första hamnen, eller första stoppet, viken skulle jag vilja säga. Och det är helt fantastiskt vackert. Taket när ni är blöta sen, så ni får göra det först, annars får ni inte göra det. Men vi torkar oss. Nej, hon sa så. Hon sa att man fick torka sig, men att man får vara försiktig så. Okej, ska jag hoppa? Är du beredd? Jag är beredd. Klara, färdiga, gå! Alltså, du är så modig, Chloe! Och Hailey. Jag då? Ja, du är också modig. Var det skönt? Var det skönt? Va? Var det skönt? Jag vill bara prata. Ja, jag ser. Klara. Färdiga. Gå. Ah! Ah! Okej då. Vadå, är det där? Jag var nere av ett litet kläck. Gud, vad skönt, Chloe, va? Ja, det är jättebra. Nej, jag håller kameran och telefonen. Modigt, Chloe. Jag kommer inte dra sig i huvudet där nu bara, Hailey. Tack så mycket, Chloe. Kan du ta bara den här, mamma? Ha? Kan du ta den? Hjälmen. Du tycker Chloe väldigt mycket saker där, mamma. Fint med bubblorna. Kolla vad fint. Ja, det är jättefint. Nu är det lite eftermiddagsfika.
Det var här, va? Ja, precis. Är det din egen stad? Det är inte Split din egen stad. Ja, Split egen stad. Sen var vi ju där i natt. Ja. Just det. Och sen har vi åkt utan sidan här. Var vi är någonstans när vi fikade, va? Där käkar vi lunch. Ja. Hon var ju störst. Här seglar vi som attan. Och sen har vi fortsatt rakt ner. Två healing bränsen. Jag bränner alltid här. Just med den här tröjan. Ja. Just med den här bränner vi alltid här. Nu är vi framme på ön. Vad hette ön nu igen? Kosmosell. Nej. Jo. Den heter Håvar. Just det. Var heter den. Var. Här ska vi sova i natt och det är så varmt och så härligt och så fint. Kolla här, så mycket av ett rosa hus. Där har vi ett rosa hus. Fan, nu börjar det klia. Kolla vad fint. Rosa hus med blåa knut eller blåa fönster. Och vita knutar. Så drömmigt. Sådana här hörnen, kan du putsa på om du vill? Det kommer aldrig bli av, Robin. Jag vill ha fritidsgudinnan på. Jag vill ha där lite. Ligger fina båtar. Fast den där är för stora, det är kryssningsfartyg. Ja, det är sådana som åker flera människor på, tror jag. Är det de som bor hit? Det var det. Ja, det måste det varit, va? Rhapsody, Romantic Star, Oscar. Alltså, det är bara jag som börjar ha hatten så här. Måste man så simma fint. In? Eller måste man simma? Nej, jag tror att de går av framåt liksom. Eller något, jag vet inte. Man kommer ju inte in till land, säger du, va? Nej. Jag vet faktiskt inte hur de går av då. Du vågar inte ens fråga om toilet. Du vill att jag ska få med. Och du vågar inte ens fråga någon. Du vågar inte ens fråga om toilet. Nej, men man vet ju aldrig om toilet. Det där på glassstället var de superfräscha igår. Var det så? Jättefräscha. Jag gick in och betala för alla det, ja. Något typ helt nyrenoverade, aldrig använda. Det här, som en liten utkiksplats, typ som en fyr eller ja, vad det nu kan vara. Det här var ju lite coolt. Nej. Ja, det är bostad. Nej, jag tror inte det är. Jag tror det är en utkiksplats faktiskt. Jo, men jag tror det är en utkiksplats. Det är små badmonster. Var det skönt i vattnet? Ja, jag hittar snäckkrabbor. Ja. Och du vet, det gjorde en liten dog. Ja, en hund som badade. Det var gulligt. Han hoppade. Men det var jättekallt för det var såna här tjocka fiskar. Och så här stora fiskar. Jaha. Och ändå är det så här nät som inte ska komma in. Ja. Jag är trött. Gå och duscha och gå och vila lite. Och sen köpa halsband. Ja, det måste vi göra också. Ja. Men hon sa ju att det var fin solnedgång här. Ja. Nu ska vi ut på stan. Vi ska kolla på smycken till Julia. Men vi ska köpa sig gittan. Så ser det likadan ut. Men jag är ju en person som är att ha sig för grön. För att torma. Och likadana. Frågan är dock om han tar kort. För jag tror att jag vet alla mina kontanter till pappa. Nu kan ni kolla ut vad ni ska ha i alla fall. Kan vi ju alla här hade de kring här. Där är våra fåglar. Ja, det. Coola. Här står vi love. Kolla här då. Best friends. Best friends. Oh my god. Kolla här då, Chloe. Love. Love halsband. Åh, oh, vad fina. Men är det magneter på de här? Nej. Nu har vi ätit klart. Det var så sjukt gott. Ska du skriva till dem här? Ja, men det gör vi när vi kommer dit fram. Är du trött? Skitvackert här. Jag är trött på att bara ha en vit klänning. Eller att göra en vit klänning. Varför då? För då måste jag grisa ner och köra fisk. Jaha, du kan inte grisa ner. Nej. Är du också trött, Chloe? Alltså, jag är ju... Jag pick som vanligt. Alltså, min kropp är som vanligt så här. Eller, alltså, var igång eller vad man säger. Mm. Och sen nu har jag ju tryckt på avknappen så sitter jag här.
Så nu är jag ju, har jag ont överallt för att jag inte... För du inte rör på dig? Jag rör jag ingenting. Det är okej. Så jag är så här. Död. Men när vi kommer hem så ska vi vidare skicka och dem och ja. Okej, nu ska jag hem. När jag tänder den igen. Då ska jag slå bort någonting som sitter på hela mig. Okej? Okej. Så får ni gissa vad det är. Klara, nej, kameran får bara gissa. Klara, får ni skriva det i kommentarerna. Klara. Då kan jag så här istället, Chloe. Klara, färdiga. Kör. Vad är det som borta? Kommentera nedan. Vad saknas på Chloe? Kommentera. Det är svårt att fånga känslan på bild. Eller på film. Men det är väldigt vackert. Det är kallt. Jag blir en kroatian. Kroat. Så heter jag, inte kroatian. Så jag fryser. Ja, men det är för att man har varit lite varmare och nu är det lite kallare. Tjabba och knas. Ja, det var det jag blev. Men det finns väldigt mycket sådana här små stånd. Souvenirbutiker. Den gröna var det fint. Verkligen fin. Jag tyckte om den stickade. Den virkade. Och väldigt mycket sådana här fina gränder är det. Gragrongrongränden. Dragongränden, ja. Gragrongrongränden. Nu ska vi se om vi kan ta en liten efterrätt. Här står det att jag ser behagligt. Mamma. Vad vackert det är med bergen. Tappar hon snart skorna. Nu gjorde jag det. Ja. Då får du mamma ta efter. Funderar verkligen varför folk väljer. Ha? Varför folk flyttar härifrån? Vi har ju ändå människor från Kroatien hemma i Sverige. Och för mig är det en gåta att man ens väljer att fly till ett land som Sverige. Det låter som att jag hatar Sverige. Men så som Sverige har blivit och så som Sverige är nu med alla skjutningar och springningar. Och det är liksom ett fallande skepp liksom. Men det är klart att... Åh, nu åker fiskebåtarna ut och ska fiska! Det är klart att arbetsmöjligheten kanske ser annorlunda ut då. Själva samhällssystemet. Det är ju också fallande skepp i Sverige, men det kanske ändå är bättre än på andra ställen. Jag ska inte prata om samhällsfrågor, men intressant. Men det jag säger om den här och de här vi har varit så är de så sjukt trevliga. Det är städat och fint och det är fräscht. Och... ja. Vi skulle ha med oss ut. Ja, vi skulle ha med oss ut. Men nu är vi på båten. Ja, jag ska filma det. Ramla inte nu bara, snälla älsklingar. Vi vill inte till lavendelstad. Eller mamma. Ja. Ja, det är så god morgon, men också god natt. Jag, när vi kom tillbaka igår så satte vi oss och pratade. Och sen så landade vi rakt i sängen som små stockar och sovit så gott. Den här vloggen ska avslutas nu och nästa vlogg ska startas. Och idag så ska vi lämna Vär och åka vidare till... Kommer du ihåg att vi ska åka vidare till? Nej, inte jag heller. Men det får ni se i nästa video. Glöm inte att tumma på video. Glöm inte att besöka Moviesailing. Länk finns nere i beskrivningen. Och så ses vi i nästa vlogg.